Välkommen till EFN Råvaror som återigen kan lägga en vecka med nya toppnivåer på metaller bakom sig. Zink på 10-års högsta, palladium på 17-års högsta och guld på 4-månaders högsta. Däremot hade vi ett hack i metallrallyt igår med breda nedgångar för basmetaller. Men idag ska vi prata om en annan råvara som också befinner sig kring en viktig psykologisk gräns, nämligen olja. Välkommen Anne Jöen, du är oljeanalytiker. Tack för det. I stort, hur mår den norska oljebranschen just nu, skulle du säga? Jag vill väl säga generellt sett så mår oljeselskapen något bättre på grund av att det har varit en väldigt lång nedgångsfas. Och i löp av den fasen så har de reducerat kostnadsnivået betydligt. Och speciellt kostnaderna för nya utbyggningar. Men oljeserviceselskapene generelt sett lider fortsatt på grund av det att de preges ju fortsatt av överkapacitet och att det inte ännu har blivit någon särlig ökning i aktivitet. Och jag har snott ett citat av dig nu. Oljebolagen lättar på plånboken och det vill du inte missa. Förklara. Jo, för det att vi ser ju faktiskt nu att i 2017 som oljeprisen trots allt har halverat sig i förhåll till nivået för 2012. Så är kontantströmmen väl så bra. Och nu när oljeprisen har kommit ända något högre så har man ju tilltro till att kontantströmmen ska komma tillbaka igen på ett nivå som är väl så bra som när oljeprisen var 100 dollar. Så därmed så skapas det en del optimism utifrån oljeselskapens kontantström att det ska bidra till ökt aktivitet. Mm. Och vi ska återgå till de här kassaflödena alldeles strax. Men först tänkte jag skulle titta på hur oljeproduktionen ser ut i Norge i dagsläget. Och om vi tittar på den grafen som vi ser här, så jämfört med det här ganska, på ganska långt perspektiv, men jämfört med hur det var kring millennieskiftet till exempel, så är det nästan halverat. Mm. Hur kommer det se? Hur kommer det se ut framöver med oljeproduktion i Norge? Faktiskt i närmaste åren nu så kommer vi att ha någon ökning igen. Och det skyldes ju bland annat att vi har ett väldigt stort fält som nu är under utbygging. Johan Sverdrup startar i slutet av 2019. Men det är också en annan ting som för så vidt har varit en ganska stor överraskelse genom nedturen. Och det är hur mycket mer olja man klarar att få ut av existerande gamla fält. Så det bidrar till någon ökning de närmaste åren. Men man är ganska bekymret för att det har gjort lite funn i de senaste åren. Och det har varit relativt lite letaktivitet också. Vad vill ske med produktionen efter typ 2025? Och också frågetecken kring den långsiktiga efterfrågan på olja då. Eller? Det här hänger ihop? Absolut. Det är fler och fler, inklusive oljeselskapene själv, som tror att här kommer till att ske en omställning. Och fler snackar ju nu om peak oil demand. Man vet inte akkurat när det kommer. Men att det är något som blir ett tema när det gäller utvecklingen efter 2025. Det blir det helt säkert, så därmed så är inte allt som tidigare, även om oljeprisen har kommit tillbaka igen, så är det inte därmed sagt att aktiviteten kommer lika starkt tillbaka igen som det man tidigare har sett i tillsvarande perioder med oljeprisuppgång. Och olja hänger väldigt tajt ihop med politik oftast, så även i Norge. Finns det en politisk vilja att göra mer prospektering utöver på nya fält? Det gör faktiskt det. För att man vill ju gärna undersöka nå vad är det igen där.
Så att det är utlyst ganska många nya områden som har planer att leta, men enkelte områden, för exempel utanför Lofoten, har man nå med en ny regering på plats måste göra en kompromiss. Det har kommit ett grönare parti in i regeringen också som tillser det att jo, de måste lova då att det inte ska vara någon aktivitet i de närmaste åren utanför Lofoten, och det är ju mycket mer snack om på något miljö när det gäller aktivitet i Barentshavet för exempel. Du var inne på att vi kommer att se större kassaflöden framöver. Vi ska kolla på kostnadseffektiviteten och hur Norge står sig jämfört med andra länder. Och det ser vi att det här är i topp femte landet i världen på när man har break-even för oljeproduktion kring, vad är det där, runt 35-38 dollar per fat. Ja. Hur kommer det sig att det är så? För så har det inte alltid varit, eller hur? Absolut inte. När oljeprisen började falla så var väl break-even som vi har målt cirka 70 dollar på norsk sockel. 70 alltså? 70. Mm. Men det har ju då varit en stor förståelse av det att här må det ske en betydlig restrukturering. Och när det var 70 dollar så hade ju kostnadsnivån steget ända mer än oljeprisen hade gjort, så att det, även om oljeprisen faktiskt var över 100 dollar, så hade ju de sällskapen problem med att upprätthålla utbyte eller öka utbyte allikevel, så att det gav inte någon bra avkastning till aktionärerna. Men nu måste man göra något. Man var mycket mer osäker på hur länge oljeprisen ville vara lav. Och därmed så satte man igång och gjorde ting som man i en annan industri kanske ville ha börjat med mycket tidigare. Och för exempel göra förenklingar, standardiseringar, digitalisering. Det är säkert fortsatt ganska mycket att göra. Men det är klart det att i det bildet som du nu visste med att Norge kommer ned sån snitt mot 35 dollar i break even, så ligger ju också detta här stora Johan Sverdrup-fältet. Men vi har sett i efterkant av det så kommer det också nya prospekter nu hvor break even ligger väldigt lågt, klart under 35 dollar. Och det är mycket snack om det att med så stora kostnadsbesparelser, vad kommer till att ske framöver? Är det ett midlertidigt lågt nivå, och vad sker hvis nå oljeprisen går nå upp över igen? Så med kassaflöden, så betyder det att du är generellt positiv till oljeindustrin, och i så fall vilken del av oljeindustrin är du mest positiv? Jag är mer positiv för det att jag tror ju det att på grund av den gröna omställningen och på grund av den långa nedgångscykeln så vill inte de kostnaderna komma fort upp igen. De kommer säkert att stiga något, men inte så raskt. Men generellt sett så är det ganska mycket jag är skeptisk till här. Men de bästa sällskapen både innan oljeproduktion och oljeservice, så tror jag det finns några exempel på något som är väldigt goda investeringsalternativ. Och du gillar Statoil? Jag gör faktiskt det. För jag tror kanske det är ett speciellt gott exempel på ett sällskap som nu har tagit grepp om sin egen kostnadsutveckling. Det är mycket mer att hämta. Och de ligger också i förkant när det gäller omställning till vind och sol, och vi ser de skårar väldigt högt i förhållande till andra stora oljebolag på sustainability analyser. Så som sagt, man ligger bra till i omställningen till mer hållbar energi. Vi tittar här, kassaflödet nästan tillbaka till 2012 års nivå, vilket känns ju galet, för då pratar vi nästan dubblerat oljepris. Och ändå har man då lyckats man öka kassaflödet på det här viset. Vi ser här också att skifferoljeproducenterna ligger väldigt mycket efter de här andra stora oljejättarna.
Betyder det att det är också en garant att skifferoljeproducenterna ligger så långt efter i det här att vi kommer att se ett högre oljepris framöver, just för att vi har pratat mycket om det här i det här programmet innan, att de amerikanska skifferoljeproducenterna inte kommer att producera så mycket mer utan mer ge pengar till ägarna? Ja, för det har det skedde i vart fall ett skift i löp av 2017 hvor ägarna av skifferolja ändrat sitt fokus till också och tänka mer och fokusera mer på avkastning på kapital och kontantström. Det är ju väldigt många olika aktörer här, små och stora. Någon med hög gjeldsgrad, andra inte när det gäller skifferproducenter. Och jag tror nog väldigt många av de hållt aktiviteten uppe på grund av att de trodde att de skulle få sålt det vidare och det var ett väldigt bra transaktionsmarked. Men några av den intressen har blivit dämpet och det är egentligen generellt sett ett fokus också bland dem som de andra att man ska tänka mer på kassaflöde och avkastning på kapital. Därför så har vi ju sett det att det var en väldigt hög ökning i antal rigger i första halvår i fjor, mens oljeprisen var fallende, mens deretter, mens oljeprisen då steg betydligt i annat halvår, så har det inte varit någon ökning. Men nu är det ju spörsmål vad sker nu när oljepriserna har kommit helt upp till $70. Ja, då kanske de kan få både och så att säga. Om man då pratar om, vi varit inne på producenter, att servicebranschen kanske ser sämre ut generellt nu på de här nivåerna. Men ändå så har du med dig ändå ett litet tips som du ändå tycker sticker ut bland oljeservicebolagen, och det är Subsea 7. Hur kommer det sig att de klarar av det som inte de andra klarar av? I alla fall någon av det är fortsatt i ett segment där det är stor överkapacitet och det inte har blivit gjort mycket restruktureringar. I detta segmentet som då är installation subsea, typiskt det vi kallar surfmarknaden, som är installation av subsea umbilicals, risers och flowlines, så är det relativt få aktörer. Det har varit sammanslagningar och de har gjort allianser och de har ju också en väldigt värdefull allians med Schlumberger. Och de har en god position både i Norge men också efter uppköp andra städer, Mittösten. De har historiskt sett en god produktion i position i Afrika och Brasil. Och de har gjort uppköp som de har styrkat sig mot en ökning i förnybarmarknaden, så de har en bredd som väldigt många andra manglar. Och framför allt, hvis det skulle vara sånt att den generella optimismen som följer av stark stigande oljepris dämpas något igen, så har de en ganska usedvanlig robust finansiell position. Tack så mycket, Anja.